Höga Martin. Ta fram. Mitt är det. Martin. Ja. Hej, Kadura, snart 20 år målvakt, boysare sen från allra första början, fick hoppa in när Niklas Suddenäs blev utvisad. Hur kände du när du gick in på planen då? Ja, det var lite nervöst, men det släppte rätt så snabbt. När jag missade straffet så var det hur långt som helst. Eller när jag redan. Ja, du psykade mest. Ja, psykade lite, men skötte. Det var jävligt dålig straff. Men det är kanske det som är rätt skönt att hoppa in, det ska bli en straff. Ja, man har ingenting att förlora liksom. Så det är bara reda man. Ja, det gick bra faktiskt. Och sen gjorde du några fantastiska räddningar och det var ju synd det där sista. Ja, faktiskt. Det var lite tungt, men så är det inom fotboll. Ja, du har spelat då i alla boys lag från knattelagen. Yes, jag kom till boys när jag var 6-7 år gammal, tror jag. Så jag har gått upp hela vägen. Så, ja. När var du uppe i målvakt? Var det från början? Nej, faktiskt inte. Jag var utspelare tills jag blev 11, tror jag. Så gick jag in och ställde mig i mål. Liksom. Så det gick bra, tror jag. Och nu debut i Super. Ettan blev det och nu kommer du att äga för oss att göra debut från start. Hur känns det? Det känns bra egentligen. Liksom. Det är bara att gå in och visa. Och visa att man vill vara startman. Liksom. Så det är bara att gå in och köra. Liksom. Så när du startade den här säsongen, då hade du en målsättning? Absolut. Jag jobbar dag in dag ut för att det blir första målet. Liksom. Man vill inte sitta på bänken, men samtidigt är Niklas första man nu. Liksom. Så det är bara att visa. Kanske så blir man första man nu efter den här matchen. Vad har nu Möller betydt för dig som tränare? Mycket faktiskt. Han snackar med mig varje dag. Så vi jobbar tillsammans och han hjälper mig otroligt mycket. Så det är skönt att ha en som kan nästan allt. Liksom. Så det är mycket bra.